Hej, idag ska vi så äng. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Nu börjar hösten närma sig och då är det faktiskt perfekt tid att så sin äng. För nu gror fröerna lättare och det är mindre konkurrens från ogräs. Och när man vill så sin äng så vill man ha ganska mager och fattig jord. Så man vill faktiskt nästan jordförsämra. Det gör man ju sällan. Men jag har grävt bort det översta lagret och lagt ett lite stenigt, lite sämre lager jord ovanpå. Och sen såg jag faktiskt direkt på det ängsblommor som jag har fått av Naturskyddsföreningen. Och då bara sår man ut dem lite enkelt, så här, lite ut. Och sen kan man samla fröer också och så dem också. För sen visar det sig vad som passar på den här platsen. Och man behöver inte ha så stort. Det passar, beror på vad man har för gräsmatta, vad man har för möjligheter. Kan man göra lite ordnat så här också om man gillar ordning. Så, ljust och soligt, fattig jord. Så, lycka till!